Beröm din hund. Gå fram och klappa om honom ordentligt. Riktigt ordentligt. Mycket beröm ska han ha. Så. Sätter du lite närmare den där gubben där så han verkligen så får konstaterat att den bara är ful. Då kan du ta dem här. Komma här åt. Så. Det blir promenad här med. Långt och trevligt koppel till höger om man rakt ner. Och där kan de andra komma tillbaka. Så.